Hallå. Ja, hallå, hejsan. Hejsan. Det är så att jag har gjort ett litet misstag. Det är så att jag har lagt upp en annons på Blocket och vi har väldigt lika telefonnummer, så jag har råkat skriva fel på en siffra. Så jag har lagt upp ditt nummer, men jag har ringt in till kundtjänst och de ska ändra det inom 10 minuter. Du vet att det är mitt nummer, då? Ja, jag ringer upp det numret som jag råkade skriva bara för att... Jaha, det är så. Ja, då förstår jag. Vad är det för någonting du säljer, då? Ja, det är lite grejer från garaget bara. Ja, okej. Okay. Ja, men det är så. Då får jag försöka sortera bort det. Okej, okay, fint. Ja, men jättebra. Tack. Hej, hej. Hej, hej. Varför håller du på att ringa till mig? Du är ju sjuk. Hallå? Ja, tjena. Jag har en son här hemma som är lite intresserad av de här styltorna du säljer på Blocket. Nej, du har ringt fel. Fel nummer. Jag har inte ringt. Hallå? Hej, jag heter Nina. Jag tänkte bara kolla vad det är för storlek på rollerbladesen du säljer på Blocket. Nej, det är fel nummer. Hallå? Ja, hej. Jag undrar, jag såg den här cirkelsågen på Blocket. Nej. Vad sa du? Finns den kvar? Nej, men det är fel nummer. Han har satt ut den där idioten. Han har satt ut fel nummer. Det är mitt nummer. Jag har ingenting med det där att göra. Varför håller du på att ringa till mig? Du är ju sjuk. Hallå? Ja, tjena. Det var jag som la upp annonsen på Blocket med fel nummer. Ja. Jag har pratat med Blocket nu. Och det tar tyvärr lite längre tid. Det kommer ta 24 timmar innan de har bytt ut det där numret. Alltså, jag är så förbannad på det här. Jag är i Turkiet nu, förstår du? Okej. Och jag får betala en förmögenhet för varenda jävla samtal, förutom att det blockerar linjen. Okej. Alltså... Jag ber så hemskt mycket om ursäkt, men jag undrar bara, skulle du kunna skriva ner numren så ringer jag dig imorgon? Nej, du, jag tänker jävlar om inte vara någon sekreterarservice åt dig. Det kan du vara förbannat säker, för jag är skitirriterad på det här. Ja, jag ber om ursäkt. Jag tänkte bara en liten lapp bara så du skriver ner numren på så att inte kunderna bara försvinner. Ja, men du vet, du förstår, hade du tänkt ersätta mig för mina telefonkostnader och för att jag har en massa besvär att skriva dina nummer? Ja. Har du tänkt det? Eller jag bara tänkt att det var lite schysst. Jag är något så förbannad på det här, det liknar liksom ingenting. Så att jag kommer skicka en räkning på det här till dig. Okej. Okay. Okej, okay, vi behöver inte prata mer om det här. Vi säger så. Ja. Zoom, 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 zoom.